Är det värsta liket du har sett eller? Jag vet faktiskt inte. Din pappa lär få en chock när han kommer ut och ser den här imorgon. Ja. Ja, Dogge. Tjena, läget? Det är bra. Själv med, Dogge. Jajamän. Vad gör du för någonting? Nej, det är fullt upp med skruvande på mopeder och grejer hela tiden. Så det är ovanligt. Ja, väldigt. Det kan vara så att jag har råkat köpa en MT. Så där, ja. Och jag skulle behöva din hjälp. För att jag skulle vilja åka det där mopperallet som ni åker. Det måste vi lösa då. Men hur är skicket på han? Jag har inte sett den än, men jag skulle gissa att det är någon 15-åring som har varit skruvad på den. Han har gått loss på den då, ja. Jo. Det är det. Ja, men det måste vi lösa. Du måste ju hänga med på mopperallet här. Har du delar och sånt eller? Ja, det löser vi. Ja. Det är inga problem. Är du vaken så kan jag bara åka och dumpa den hos dig. Halvvaken, men jag ligger i sängen här. Men Jesper är nog vaken så han kan nog springa ut och ta emot dig där. Ja, okej. Ja. Det löser vi, det är inga problem. Kanon. Jag droppar av den sen ikväll då. Ja, gör det. Skitbra. Ja, Hej! hej. God kväll. Hallå. Läget? Jo, det är bra. Själv? Du, det är fint. Det är gött. Du, jag har köpt ett lik. Mm. Jag fick något infall efter jag var här. Jag ville också ha en MT. Ja, det är rätt. Titta vad katten har släpat in. Ett lika. Riktigt lik, va? Ja. Ja, det är ett riktigt barnfind kan man säga. Skitig som fanns. Det är roligt att se den, för jag köpte den i kolsvart var det. Ja. Så jag har ingen aning vad det här är för någonting. Rätt fräscha däck. Kedjan är inte lika fräsch. Rostig. Stenhål. Bromshandtaget fram. Det är helt borta. Finns inte. Det finns inte. Både kopplingshandtag och bromshandtag är ju trasigt. Helt fantastiskt också att halva gummihandtaget är liksom utanför. Sen här också, det är ju inte... Här har de ju kapat av här. Ja, här är det ju nog riktigt hemsnickrat. Den ska inte ha den här vinkeln kan man säga. Nej. Här har vi hela motorn. Det finns ju också grejer att jobba med här kan man ju lugnt säga. Sliten motor. Och sen har vi cylinder, originalcylinder där ju. Ja, det är det. Vad är det för något? Lås. Jag tror inte den här blir stulen som den står nu. Nej, jag tror inte det. Sen här, ful liten krök. Ja, den var lite slätan. Lite kåpor va? Lite allt möjligt godis i den här lådan. Hur långt har den gått? 3100 någonting. Är det värsta liket du har sett eller? Jag vet faktiskt inte. Jag tror inte det. Din pappa lär få en chock när han kommer ut och ser den här imorgon. Ja. Går den här att rädda tror du? Ja, det tror jag nog. Det går att fixa. Nu ska du få gå in och lägga dig för att det är mitt i natten. Sent nu. Hej då. Ja, men nu är mopeden lämnad. Till Bodefält. Katt. Ni har inte jättedyr kamera här. Ta det lite lugnt. Så. Kanske finns någon. Hörru. Nej. Tyson. Hörru. Nej. Så är det att ha katt. Ja, nu är moppen lämnad till Bodefält. Och han ska börja med den. Får vi se om man får ihop den innan det här mopperallet. Jag är tveksam, men vi får se. Men däremot får han ihop den. Då måste jag ju åka 20 mil på moped. Och det har jag aldrig gjort. Så det ska bli intressant i så fall. Men grejen är att jag vill inte åka själv. Jag skulle gärna vilja ha med mig någon annan. Så att nu står jag och funderar på, känner jag någon som har en MT som jag skulle kunna lura med mig på en 20 mils resa? Det här kom jag över av en ren händelse. Satt på Tradera och slösurfade. Så var det en sån här till salu. Och jag kände det att en sån där hade man ju som dröm när man var yngre. En sån här ouppnåelig, dyr dröm. De var ju jättedyra de här när man själv hade mopeder för 500 kronor. Så jag la ett bud och sen glömde jag bort annonsen tills det plingade till att man hade vunnit den. Och den fanns i närheten dessutom så att jag bara lastade in den i våran godsbil och åkte hem. Ja, men jag gjorde ju en MT-episod för ett tag sedan. Och då var det någon tittare som kontaktade mig så jag köpte hans moped. Vad trevligt. Ja, så jag också en MT. Jag hade tänkt att jag skulle åka det här mopperallet. Ja. Jag tror att de åker så här 15-20 mil eller något sånt där. 15-20 mil? Ja. På moped? Jajamän. Du vet, det är ju en bra, det är ju nästan, det är mer än halvvägs upp till Stockholm. På moped.
Ja. Jaha. Men du ska med? Planen är det. Jag vet inte om Bodefält blir klar. Jag har lämnat den för någon månad sedan. Det är inte så bra finish som på din kan jag säga. Ja, men det här är väl kanske bruksskick. Det funkar kanske, men det kanske man behöver stressa lite då. Men får han bara ihop den så då kommer jag åka. Då kan du väl hänga på i alla fall. Ja, nej men jättegärna. Nu känner jag ju igen i alla fall. Mm. Ja, men det kan vara roligt. Kanske kan träffa lite nytt folk. Nice. Men du har ju inte bara Honda säger jag. Har du byggt en flakmoppe? Nej, det här är ett riktigt bygge. Men det här tror jag är nog byggt lite för seriöst. Det är avfjädrat flak. De har nog kört och haft den lite professionellt. Så att jag läste någonstans, någon kommun av något slag. Teknisk kontor någonstans. Ja, på någon plakett så. Jag tror det kan vara de som har byggt den. Men vad ska du med en flakmoppe till? Nej, men jag har alltid velat ha en flakmoppe och så sa ju frugan, det är klart vi ska nu bo på landet. Mm. Så jag började ju leta lite igen, men vilka priser det är på flakmopeder. Man skulle ju köpt för en 10-15 år sedan, det är ju ett som är säkert. Det är helt sanslöst. Så att när jag letade lite grann så kom jag över den här i Vaggeryd. Så jag kände bara, det här är ju nära. Och det var inte alls de pengarna du betalar för en vanlig flakmoppe. Ändå ser det ut som en flakmoppe och tänkte, Yamaha har ju en sån här gångbar moped, det finns ju alltid delar. Och den här, det var ju sånt här man lagade och renoverade när man var 15. Så den här kan jag ju. Så då kände jag, ja men det är klockrent, köper vi den. Det här är nostalgi utan dess like. För de som vet vad detta är nu vet jag inte. Moderna folk, de kör ju med såna här moderna mopeder. Det här var ett sånt här gyllene tillbehör man hade. Det ultimata ljudet på moped. Så kallad Yamaha Fuego. Betyder väl djävulen tror jag, någonting sånt. På spanska. Om jag kan vara fel där. Och det här är det snyggaste utseendet. Det fanns i kromat utförande med. Sen ballade hjulet igen och så tyckte jag det var lite bucklig och taskig tank. Så att jag har lackat om den och satt dit nya dekaler och kåporna tog vi med. Och det blev ett nytt elsystem och lite nya kromdetaljer som skärmar. Och... Det blev en dyr moppe ändå. Jag tror vi är uppe i samma pengar som en vanlig flakmoppe har varit. Så det är, ja. Men det är roligt. Jätteskoj är det faktiskt. Hallå Douglas! Hur är det i det här MT-garaget? Ja, det är full rulle som vanligt. Sen har det ju blivit en liten bebis MT5 här i garaget med. Vi håller på med att bygga ihop. Men vi har börjat att bara hänga på allt och som ser så att allt lirar med motorn och kedja och allt det där. Och tank, sadel, ljuddämpare. Så det är motorrenovering och alltihop igen. Varit nere och blästrat, pulverlackat. Men det börjar bli likna rätt så bra tycker jag. Men det kan ju omöjligt ha varit lika mycket jobb på den som det var på min va? Nej, din var ju riktigt skev ja. Det blir ju ofta det när de liksom skjutsar. Det sitter kanske 2-3 stycken på dem. Då blir de ju snea och sen trillar de och fotpinnar och var snitt. Och det blir ju så att man lägger ner dem emot någon sten och då knäcker man en fotpinne och bromspedal och sådana grejer fick vi ju rikta på din. Göra ordning, lacka och rätta bromsstag och får ju gå igenom allt, driva motorn och renovera den och med lager, packboxar, packningar. Och sen har vi gått över din här med nya vajrar och ljuddämpare, förgasare, luftfilter. Oljepumpen satt ju inte där så vi fick sätta dit en sån, annars så rann oljan rakt ut. Ja, den har ju lite kosmetiska grejer, det var väl snällt sagt. Ja, men när du såg den då första gången, vad tyckte du? Nej, usch, det är ju ett sånt laggosfynd, sönderskruvat. Så det är, men det är tyvärr det är sånt som finns nu. Det finns inga knappt att få tag i hela med allt som sitter på, utan det är ju att börja få ny kula och leta rätt på grejer och få ihop det. Så du har ju fått jobba lite igen? Det har varit lite så, men jag har ju haft hjälp av de här grabbarna med här och hjälpt till att plocka ner och plocka ihop och det bara rasslar ju till, sen är det ju färdigt. Jag var ju lämnat den här och då hade du redan gått och lagt dig. Jag vet, jag är lite trött på kvällen och trött på morgonen. Men däremot dina barn, fick sms dagen efter, då hade de redan rivit den. Ja, de är riktigt alerta på det. Men den startar och går i alla fall? Ja, det gör han. Den är helt original Douglas. Jajamän. Hur lång tid tog du att sätta ihop då? Hela mopeden? Ja. Från du kom hit med den till han var färdig, det var nog kanske ett par veckor. Som det är lite, man får gå igenom och beställa grejer och ringa runt till lite kompisar som har grejer. Och sen är det skicka fram och tillbaka. När du kom hit med mopeden här Douglas så var ju motorn i en låda där ju. Allt ihoparört där, men det gick ju att plocka ihop och leta upp lite delar och renovera och sätta ihop den.
Cylindern är en DMP heter den. Aluminiumcylinder med gjutjärnsfoder i då. Den är ju lite puttad, så lite mer kraft i den då. Sen förgasaren gick inte att ha, det var någon Kina-kopia där. Den fick vi byta ut till en annan. Och hur såg den ut på insidan? Ja, insidan är de ju ofta bra. Det är ju liksom bara rengöra och kolla över växellåsdrev och byta lager och packningar, packboxar, sen sätta ihop dem igen. Och ställa in alla inställningar med balansaxel och vevaxel och mellanaxel och det där. Sen är det bara att hänga dit någon cylinder och starta upp och köra. Det är inga konstigheter så. Sen var det lite med elsystemet och sånt där. Inget ont om 15-åringar, men det är många som är och klipper lite i kabelhärvorna och grejer och skarvar på. Så det var lite att rensa upp där. Nu är det ju framljus på, men inte bakljus än, är inte kopplat. Det är bättre att koppla ihop det sen när man har en riktig bakskärm där och ett nytt fräscht bakljus. Ja, bakskärmen har vi sett sina bättre dagar, va? Den brukar ju kapa av den här. Först är det ju en så kallad förlängningsstänklapp på dem. De är nya, men sen slängs den ju den. Och sen är man ju ofta här och kapar den lite ytterligare. Eller som en andra fall då som denna här. Den är ju helt bortkapad. Fäste och allting till plastbakskärmen. Så det är ju ditsatt en sidomarkeringslampa från en släpkärra i bak. Men hjulen var ju fräscha, det var väl kanske egentligen det enda som däck var... och sånt är jättefräscht på den. Det har du bra bett på grusvägarna där. Ny ljuddämpare är det också. Kör vi med Yamaha, både kröken och ljuddämparen. Fy fan vad cylindrar man har egentligen. Vad här finns att ta av? Här finns vi har ju 2 backar med provcylindrar, testcylindrar. Så man har hållit på och lagt mängder med tid på det här och putta och plana topplock och grejer. Man vågar inte ens tänka på hur mycket pengar man har lagt på detta. Men sen är det ju mycket begagnade cylindrar med och så det har inte kostat så mycket kanske, men det rinner iväg pengar på sådana här grejer och hålla på och lira fram och tillbaka. Ja, sen är det, man har ju ett rätt brett kontaktnät med nu och man ringer runt till varandra och har du den och då får man den och sen kan man byta med något annat och sådär. Det är ju en krets det här med M5, men liksom, folk som lägger ut ser man ju vilka som budar, då är det ju den här samma som med i det här MT5-gänget. Men sen man byter lite med emellan sådär och liksom, man skriver till varandra och om man har en grej så får de ju första king då. Här är det till lik ju. Jajamän. Detta är ett laggårdsfynd. Det var en kille som skrev till mig där att han hade en. Ja, han har ju stått still i 25 år. Ja, jag tänkte, men skicka lite bilder och då fick jag bilder av honom och det var ju 3 centimeter damm på. Stått i någon vedbod eller något sånt där. Så jag skickade iväg en kompis med pensionär och han åkte upp och hämtade den. Men det är ju en 89 detta och allt finns ju. Liksom luftburk och helt oskruvad är han. Originalljuddämpare och blinkers, backspeglar och handtag. Nej, så det är ju roligt att hitta en sån här som allt finns ju. Jag hade igång den, tömde ur den här gamla bensin och sen tankade i lite nytt och han startade, det gjorde han ju. Men sen har han stått så länge så jag har tagit den motorn på honom nu och så renoverade den för ramlag och sånt där var ju fastrostat på honom. Det blir ju så när de har stått så länge med och går ner fukt och grejer i så blir det att det rostar lite. Det var sjukt fin limpan var på den. Ja, vi bara tvättade av den. Tanken polerade upp lite och sen tvättade vi av sadeln där. Så den texten finns ju inte att få tag i heller med Honda på sidan. Min bakskärm var faktiskt bättre än den här. Men... Ja, den har ju varit med om någon skada, någon träreg eller något som har trillat ner på den. På själva plåtbakskärmen där. Men då har vi skaffat en annan där nu så den ska ju bytas och lackas. Ja, det ska bli jätteroligt att få åka. Men hur många tror du kommer nu då? Tippa på 30-35 kanske. Det känns som att det bara ökar ju hela tiden. Det är jättekul. Och det ska bli sol och varmt imorgon också. Det är ju ännu bättre. Slippa åka och frysa i och regn och sånt där skit. Det tycker vi inte om. Har du något tips? Jag har ju aldrig åkt en mopperally, men vad fan ska man ha med sig? Nej, men det är ju... Det kan ju bli omslag i väder som en regnkläder, handskar, extra bensin, tändstift, kedjelås och sådana grejer kan man bara ha. Det är väl det egentligen. Får vi se om du har gjort något bra jobb då? Får se om det håller nu. Ja. Men det är ju Honda så det är knappt aldrig att det stannar så tycker jag. Men du kan i alla fall vara med imorgon. Jajamensan, nu är det bara till tuta och köra. Du, tusen tack för allt jobb du har lagt ner. Tack själv, Douglas. Så syns vi imorgon då? Jajamän, det gör vi. Bra.
Kanon. Vi hörs. Gör vi. Hej hej.